Många människor kan tycka det är obehagligt att gå till tandläkaren, men för en del är det väldigt ångestväckande. Svår tandvårdsrädsla får svåra konsekvenser för den som är drabbad. Här har vi utvecklat bra behandlingsmetoder. De flesta kan bli hjälpta. Det är också så viktigt i samspelet med andra människor hur vi ser ut i munnen och våra tänder. Vågar vi le? Vågar vi skratta? Mina patienter, de döljer sin mun. Den behandlingen som vi har utvecklat och som vi vet fungerar bra, det är kognitiv beteendeterapi. Vi befinner oss nu i ett behandlingsrum som vi psykologer på kliniken använder. Patienten får närma sig olika ångestväckande moment och vi hjälper patienten att bearbeta sina ångestreaktioner som sjunker undan. Sjukdomarna i munnen kan förebyggas. Det handlar om kost och egenvård och rökning. Många har varit med om att man blir tjatad på hos sin tandläkare eller sin tandhygienist. Gör inte det, gör det istället. Borsta mer och använd mer tandtråd. Och ofta fungerar inte det. Och där tror jag att psykologin kan hjälpa tandvården att bli bättre på att hjälpa människor att ändra beteenden.